Hej. Ber du? Hej Eddie. Hej Eddie. Åh, vad det är svårt. Oj, där kom hon ju. Det går ju inte att filma dig när du sitter i mitt knä. Nej, det är konstigt, ovän. Ja. Oj, vad det är konstigt. Det är konstigt. Titta, du har fan min päls kvar. Titta. All päls ligger i min säng. Titta vad lite päls det är kvar. Ja. Här har vi mycket päls. Men där är pälsen. Ja. Fast det var inte mycket det följde. Men den ska du ta upp. Den klistrar vi på sen. Ja. Men nu åker du kana med rumpen. Ja, kolla. Titta. Ingen päls. Konstigt. Ja, det är hej då nu. Kan du säga hej då?